En party! Sluta nu! Sluta nu! Sluta nu! Jag har bara bevis också, men det har jag aldrig med. Nej, men det är fint. Jag är så gammal, vet du. Du fick köra kort 74. Ja, just det. Ja, då ska jag köra kort på denna. Jajamän. Nu får du blåsa också. Mm. Jaha, nu är ute på fin tur. Ja, det är på lång resa kan man säga. Jaha, okej. Okay. Ja, vi startade i Lundin och ska tillbaka dit så småningom. Oj då! Så vi är Klimpfjäll, Tärnaby, Storträsk, vad nu hette och ja, massor med ställen. Vi kommer från Ansia idag, Lycksele. Jaha, just det. Vi ska ner till Junsele. Oj, oj, oj. Sen blir Junsele vid Lundin här imorgon, då är jag 8-7 dagen kanske. Oj, oj, oj. Jag har tillbaka som är. Tack. Jag tycker att det är lite roligt att det händer såna här grejer. De har ju roligt om dem. Så jättebra ut där. Mm. Skoten var grön och, ja, och fin och riktigt fin. Ja då. Med den här kulten. Och placeringen. Den ska ju synas framifrån. Jag vet det. Det är lite tillverkande. Det är säljaren som har satt hit. Jag håller med om att han syns ju inte från alla håll. Vad fan är det? Ja, du har uppfattat. Vill du att jag kommer? Det är 65 kronor efter den där skylten. Och det är ju bra, för man möts ju på höger sida, eller vänster blir det. Det är bra om man sitter på vänster sida så att det ser ut. Så, och, ja, jag kommer inte ge dig någon bot nu, men och beställa en dubblett då. Jag har en likadan skoter. Jag klistrar min på rutan på insidan. Mm. Och på insidan? Det tycker jag funkar. På insidan? Ja, visst. Är det, lim på bägge sidorna man får dem? Ja, jag har... Okej. Okay. Vad sa du? Är det lim på bägge sidorna när man får dem? Nej, du kan blåsa. Får man beställa? Nej, jag har tejparen. Aha. Jaha. Men du, om man har den där skylten fast sitter där då, på samma sätt, är det okej? Okay? Ja, för då ser man ju, man ser han ju framifrån och så när man möts så på den där sidan då. Men då är min fel då. Han sitter ju här han. Jag har ju inte vänster stället på höger sida. Ja, precis. Och den där blir ju också svår att se framifrån. Mm. För om man blir stoppad så står ju ni här oftast. Ja, exakt. Ja. Nu är jag inte så nitisk idag. Jag kommer att vara hårdare där borta, men det kan ju komma andra som kan påpeka. Ja, men det är bra. Nu har vi fått i oss lite käk igen. Ja, det blir spännande att se hur långt det blir när vi väl kommer fram. Ja. Där ska skoterleden svänga, det kanske den gör.